efter att ha ätit förorenad mat. Sjukdomen orsakades troligen av mikroorganismer. Vad är då mikroorganismer? De flesta har hört talas om bakterier, även om de bara vet att de är små och otäcka. Det stämmer att de är små, men långt ifrån alla är otäcka. Bakterier, mikrober, mikroorganismer, det är i stort sett samma sak. Facktermen är mikroorganismer. Mikro betyder mycket liten och organism betyder något levande. Positiva organismerna lila färg. Organismer som är gramnegativa ser röda ut under mikroskopet. Var håller mikroorganismerna till? De kan existera i luft, i vatten, i jord, på huden och i matsmältningsapparaten samt på många andra ställen där inte vi kan leva. De kan också överleva under de svåraste förhållanden, men de behöver allesammans näring, fukt och värme. Om dessa tre faktorer avlägsnas kan mikroorganismer, till exempel de som används till att framställa öl, vin, bröd, ost och yoghurt. Det finns dock mikroorganismer som är skadliga. De kan förstöra livsmedel, kosmetika och andra produkter genom att bryta ner dem och producera giftiga ämnen. Ett exempel är det mögel som bildas på jordgubbar. Andra mikroorganismer vållar olika slags besvär, från lindriga obehag till sånt som kan leda till dödsfall. Det är också sant att mikroorganismer som normalt är ofarliga kan utgöra en risk för människor som är sjuka. Läkemedelsprodukter som steriliserar dem. För att få lite perspektiv på det hela, det är inte nödvändigt att precis allting måste vara absolut fritt från mikroorganismer. Det bör dock upprepas att alla produkter som är avsedda att insprutas eller användas i ögonen eller läggas på öppna sår måste vara sterila. Kylda eller frysta mikroorganismer växer eller förökar sig inte. Därför förvarar vi färskvaror i kylskåp. Nedkylning och infrysning tar dock inte alltid död på mikroorganismerna. De flesta är mycket resistenta mot låga temperaturer. Visserligen trivs de inte. Det effektivaste sättet att reglera mikroorganismer är att ta död på dem. Processen att döda bakterier och virus kallas sterilisering. Det sker på olika sätt. En bra metod är att använda ånga. För att steriliseringsprocessen ska bli effektiv används autoklaver. De liknar stora tryckkokare med ånga under tryck vid cirka 120 grader Celsius, alltså ett gott stycke över vattnets normala kokpunkt, vilket är effektivt. Även om vanligt kokande vatten dödar många organismer på några minuter är det inte nästan all slags smuts är ett välkommet tillväxtområde för bakterier. Smutsen hindrar också att en del desinfektionsmedel och liknande får avsedd steriliseringsverkan. Det känner därför inget till att försöka desinficera eller sterilisera något om det inte rengjorts ordentligt från början. Efter rengöring måste allting lämnas torrt. Glöm aldrig att det behövs tre saker för att mikroorganismer ska växa. Näring, fukt, värme. För att hålla mikroorganismerna under kontroll måste dessa faktorer hållas på ett minimum.